Insaniachi. Ett fint slag. Insaniachi, väldigt fint ingripande av Ekholm som är utanför straffområdet där. Där går på muren istället och då kan Ekholm väl plocka ner den där, men det blir väldigt rörigt. Andersson släpper den där väldigt vackert för Nordgren. Då är det ett Falkstrand Ransjö som står i väg. Oj, vilken möjlighet. Ramazani trycker till där och det går i stolpen och den trillar inte. Olsson som boxar undan och avslutet kommer från Bergson med en fin räddning. Nordgren, vad sysslar han med? Hussein kan avsluta. Nordgren krånglar till det. Nå fruktansvärt. Johansson Sanacci som kommer fri. Ska han ta ledningen för Lindome? Johansson! Vad ska han hitta på? Kommer ett försök där inte centralt. Berner nu med avslutet. Berner! Andra. Nasser. Ihab Nasser. Avslutar. Lugnt. Hussein släpper den för Ramadani. Och det är ett väldigt bra försök av Ramadani. Men Olsson med en Hellborg. Avslutet kommer i mål för Vänersborg. Till slut så får man jubla och det är Ramadani som gör sitt femte mål för den här säsongen. Skanden som ger sig för hemmalaget och det är vilt jubel. Och det är man väl förtjänt av. Alexander Ransjö får in den där mot Ramadani som är tvåmålsskytt. Och då är det Vänersborg som kan... Lassagård. Kan det komma ett avslut där från Lipovac? Lipovac vänder vrider. Lipovac avslutar och vi har en reducering. Det är Berg som tar hand om frisparken. Olsson där och nick.